allihopa! Mina händer ser så stora ut jämfört med resten av kroppen. Oh my god. Ah, i alla fall, första advent. Jag är superpeppad. Det är söndag idag, det är lugnt, det är skönt, det är advent. Och jag ska äta glögg och pepparkakor och allt sånt där. Det är jul, så att... Och eftersom det är första advent så tänkte jag att jag gör min första video nu. Och det här kommer bli en liten serie hade jag tänkt. Med att varje advent, varje söndag nu i december så kommer sminktips. På sminkning ni kan ha liksom på advent som... Eller veckan efter. Eller till julafton. Men ja, ni fattar vad jag menar. Ni fattar vad jag har tänkt. Så... vi kör igång på direkten. Den här looken som jag tänkte skapa idag är egentligen rätt så simpel. Jag hade tänkt mig en eyeliner med lite strassstenar på. Och ja, den är ju lite julig. Det är ju lite glitter och glamour. Så... vi börjar helt enkelt med att måla en eyeliner och ni har sett mig göra det här några gånger. Så att förhoppningsvis så har ni fattat grejen. Att först lägger man linjen så nära fransraden man bara kan. Och sen så drar man den upp ifrån yttre ögonvrån, gärna emot ögonbrynet i en snygg vinkel. Och sen ifrån den spetsen så drar man sen ner den mot fransraden igen. Och fyller i såklart. Och sen så jobbar man sig in i inre ögonvrån och drar ihop linjen så att linjen vid fransraden blir en hel linje över hela ögat såklart. Gör likadant på båda ögonen så blir det enhetligt och snyggt. Nästa steg är det som är mest tidskrävande och jag har speedat upp den här delen lite med att klippa i materialet så att ni behöver inte se allt. Men det jag gör är helt enkelt att jag tar en kosmetika tops, vilken topsen är lite spetsig och man kan i och för sig ta en tandpetare eller vad man nu känner för. Men helt enkelt, du ska doppa den spetsiga delen i lite franslim. Sen ska du dutta prickar precis ovanför eyelinen i valfritt mönster. Och nu har jag gjort att jag har gjort några prickar precis vid eyelinen som följer en linje. Och sen några emellan de prickarna. Och nästa steg är då att ni tar små strassstenar. Och med fördel kan ni använda nageldekorationer. För de strassstenarna är rätt så små. För ni ska ju inte ha såna här stora utan satsa på väldigt väldigt små. Så plockar ni upp dem med ett litet verktyg som oftast följer med. Och fäster dem på limpricken helt enkelt. Och det här är lite tidskrävande men till slut så får man in snitsen så går det lite snabbare. Och skulle limprickarna torka, att det går lite långsamt som det gjorde för mig. Så är det bara att ni försöker pricka in pricken igen och dutta lite nytt lim. Så ska det inte vara några problem. Tänk på att ni inte behöver ta så här diamantfärgade eller genomskinliga. Utan ni kan satsa på vilken färg ni än vill. Om ni vill ha guld eller något färgglatt. Och rosa eller rött eller något. Så det är bara att köra sin egen stil. Och när ni har gjort det här på båda ögonen. I någorlunda regelbunden form. Så är det bara på med lite mascara. Och vill ni så kan ni även fästa lösögonfransar. Men jag hoppade över det för jag tyckte att det räckte med mina egna fransar. Och sista steget i den här makeupen är läpparna. Och nu använder jag en läpppenna ifrån Dior. Men det är bara att ni satsar på vilken läpppenna som helst. Det finns många bra budgetalternativ i rött.
Ni följer helt enkelt i konturerna. Och jag brukar alltid börja med amarbågen, vilket är den rundade delen på överläppen. Och jobba mig neråt. Sen tar jag underläppen. Och gärna att ni försöker le lite när ni gör det här, så att ni verkligen kommer åt runt hela läppen. Och att det inte blir några konstiga kanter, utan försök få kanterna så skarpa det bara går. Och sen fyller ni bara i hela läppen. Och så dutta ihop så att det kommer färg överallt såklart. Avslutningsvis så kände jag för lite läppstift, och det här är självklart valbart. Ni kan även använda något genomskinligt återfuktande läppbalsam eller någonting. Men ja, lägg det här över så blir det lite mer pussvänligt. Så. Och det återfuktar självklart hela kvällen också. Så ni tänker på det. Så, då var det klart. Tack så mycket för att ni har tittat, så syns vi nästa söndag helt enkelt. När det är andra advent så kommer en ny sminkning. Puss på er!